En tidning genomförde en brevanket till 800 personer på en ort. En fråga löd. Våra två fotbollsklubbar har beslutat att gå samman till en klubb. Är det ett bra eller dåligt beslut? 200 personer besvarade enkäten. Det vill säga, om vi har 800 minus 200, vi har bortfall jättestor. 600 stycken som är bortfall. Det här är bortfall. Vad ska man göra med bortfallen? Så de så här. I bortfallet valde man ut 60 personer slumpmässigt. Så de ringde dem. Ett telefonsamtal och hembesök svarade 17 personer dåligt. 27 personer bra och 16 personer svarade vet ej. Nu ska vi titta först. 27, vi har bra först nu då, har vi bra. Så från början är det bara 50 som svarade. Och sedan, vi kommer tillbaka till 50 sen, så har vi 27 av 60 som de har valt. Svarade bra, så har vi 27 dividerat med 60 så har vi 0,45 Det vill säga 45% av bortfallet, hela bortfallet är, säger bra i princip så har, de, så har man 800 multiplicerar med 0,45 så multiplicerar vi det där med 800 så har vi 360 Så i princip, de som säger, i princip, enligt den här undersökningen som säger bra, är 350 plus 360 som ger oss 500, är 410. Så hur många som verkligen tycker att det är bra, är nej, inte verkligen, som det kan vara bra, är 410 av 800. 50 plus 360, 27 Nej, det var fel där. Tänkte väl att någonting är fel. Det måste vara, inte 800, bortfallet bara. Så, bortfallet är 600. Så nu är det 600 multiplicerat med 0,45 så har vi 270. Förlåt för det. 270 i bortfallet som tyckte att det 270, det vill säga om det är 270 där. 270, så det är 320 som säger att det är okej, okay, bra. Så om man tittar på hela nu, det här blir 320. Den här är fel. 320 dividerat med 800 320 dividerat med 800. Så har vi 0,4. Eller 40% som säger det. det är bra. I bid är dåligt då. Vi har ingen a. Dåligt. Dåligt beslut så har vi från början 150 adderar vi med med. Vi får se nu. Det är bara 17 som är svarade i telefon och hembesök av 60. Och det motsvarar eh, Om jag gör så här direkt nu, därför ni ser redan som jag gjorde här då som jag gör det här, 45 här Sen multiplicerar jag det med 600. Om jag multiplicerar det här med 600 direkt, så ser vi det. Så har jag 17 dividerat med 60. Multiplicerar det med 60, 600 menar jag, så har vi 170 eh, stycken. Så Plus 170 där. Då ser du att vi har 320 stycken också. Det är likadant. Så vi kan tänka att dåligt är också här 40%. Och då kan man inte, kan man inte göra en vettig, ett verktyg, beslut här. Då. då kan man gå vidare och ja, göra, göra ännu mer förklaring till de som har svarat. Dove sei? Dove so accettare right? Dove